Nej. Det är jag som gott det. Det är ett fräs, absolut, det är det. Och det är jag som gott det. Ja. Ja. Det är också från Jens. Okej. Okay. Fräs är jag. Ja, han är inte fräs i hand då. Jag är avstängd nu, men jag är med. Ja, då fräs... Om dig fräser det inte just nu, själv. Go, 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 go! I'm listening to you. Oh, fuck.